är precis en vacker prinsessa. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Ni har inte hittat min guldklocka. Den är så vacker. Vi måste åka och leta till polisstationen. Tänk om polisen har hittat den. Vet du hur det är, prinsen? Ja, den kanske har hittat den, om man vet inte aldrig. Men jag kan rida på hästen, så kan ni andra polisen. Polisbilen. Okej, okay? Ja, jag fattar. Men prinsessan kan rida med hästen. Nej, du får nog åka bilen istället. Du får nog åka bilen istället, för det är mycket viktigare för dig. Okej, okay? Du är så vacker. Ja, jag kan väl köra om jag vill. Jag kan väl köra om jag vill det då. Eller får jag köra det ens då? Ja, det är väl självklart att du får det. Men jag är bara ett helt vanligt smök. Och jag vet inte alls hur det kan vara. Men ni andra det då? Men vem ska köra? Ska du köra vaktmästaren? Ja, det får du för mig i alla fall. Får du det för prinsessa? Ja, för mig får det det. Men bara jag inte försvinner på polisstationen. Nej då, det kommer du nog inte göra. Men hästen är mycket viktigare. Men jag är bara en helt vanlig häst. Vad ska ni göra med mig då? Jag kan inte stanna här. Okay. Nej, men jag prinsen ska rida på det. Okej, okay? Fattar du nu? Ja, jag fattar. Jag är bara en tjej som heter Samantha. Men nu tar vi och åker då, eller? Ja, det kan vi väl. Jag får väl gå då, säger jag väl då. Men jag får väl vänta lite tills när du andra har ropat på hästen, eller? Vänta två stycken plats på hästen. Eller? Jo, det kanske du gör. Men då kanske jag tittar ifall du får plats i hästbilen. Eller vad tycker ni? Ja, vi kör nu då. Jag var vid gå då. Nu är det att gå tills jag kommer dit bort. Till polisstationen. Jag är med här. Jag går till ett håll. Ja, det kanske är det borta mot höger. Och där är det ju, har ni sett? Ja, men nu har vi i alla fall lärt mysteriet. Där är ju självklockan, titta! Hejdå! Nu har vi lärt mysteriet.